Och kultur och från kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet, på interpellation 30 av Jonas Andersson i Linköping, Sverigedemokraterna. Myndigheters samverkan med islamistkopplade organisationer. Ordet går först till kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Jonas Andersson har frågat mig vilka initiativ jag avser att ta för att myndigheter som jag ansvarar för inte ska samarbeta med aktörer som har omfattande kopplingar till islamism. Samt om jag avser att ta några initiativ för att granska vilka effekter det får för genomförandet av regeringens demokratistrategi. Att myndigheter i genomförandet av uppdrag som är en del av strategin samverkar med aktörer som har omfattande kopplingar till islamism. Och låt mig börja med att poängtera att allmänna medel endast ska gå till verksamheter som är förenliga med samhällets grundläggande värderingar så som de formuleras i grundlagen och i de internationella konventionerna om mänskliga rättigheter. Fru talman, det ligger i allas intresse att värna legitimiteten för myndigheters kontakter med det civila samhället. Och därför har också regeringen vidtagit ett antal åtgärder. Regeringen har i beslutet om riktlinjer för Folkbildningsrådet för 2020 angett att rådet i samband med redovisningen av 2020 års verksamhet ska lämna en fördjupad bedömning av det så kallade demokratisyftet som anger att statsbidraget ska stödja verksamhet som bidrar till att stärka och utveckla demokratin. Utöver det pågår ett arbete med att se över demokrativillkoren i statsbidragsförordningar och tillämpningen av dessa villkor. Demokrativillkorsutredningen lämnade 2019 sitt betänkande till regeringen. Betänkandet innehåller förslag till ett förtydligat och enhetligt demokrativillkor för den statliga bidragsgivningen till civilsamhällets organisationer. Förslagen omfattar även förordningen om statsbidrag till folkbildningen. Betänkandet har remitterats och bereds för närvarande inom regeringskansliet. Sen vad gäller statens medieråds uppdrag som bland annat avser att utveckla formerna för en förstärkt samverkan av insatser för medie- och informationskunnighet, så kallat MIK-arbete, så utformar myndigheten genomförandet av uppdraget självständigt. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Jonas Andersson i Linköping, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman. Tack Amanda Lind för svaret på interpellationen. Sverigedemokraterna har ju om och om igen i denna kammare lyft frågan om statliga aktörer som regeringen styr över och hur de bidrar till att legitimera organisationer med koppling till islamism i Sverige. Studieförbundet Ibn Rushd, som omnämns i denna interpellation, är ju en sån organisation som har kopplingar till det islamistiska muslimska brödraskapet. Kopplingar som bland annat framgår av studieförbundets stadgar och var dess tillgångar ska hamna vid en eventuell upplösning. Dessutom har ju Ibn Rushd återkommande bjudit in olika islamistiska hatpredikanter och skapat en plattform för dem på olika sätt. Och man har också på andra sätt samverkat med aktörer som ingår i det muslimska brödraskapets nätverk. Och det borde vara tydligt, tycker jag, för regeringen vad det är man håller på med från Ibn Rushds sida. Sverige har inte råd med en regering som är så trögstartad och naiv att den inte tar krafttag mot detta i tid. Fru talman, trots alla Ibn Rushds kopplingar till islamism och med regeringens goda minne så delar Folkbildningsrådet ut tiotals miljoner kronor om året i statsbidrag till denna islamistkopplade organisation. För detta ifrågasätts Folkbildningsrådet och regeringen kraftigt, inte bara här i Sveriges riksdag utan också av etablerade forskare såsom Magnus Ranstorp, Aje Carlbom med flera. Även en rad kommuner har ju förstått problemet med Ibn Rushds kopplingar till islamism. I år har ju bland annat Göteborgs stad och Eskilstuna kommun stoppat bidragen på kommunal nivå av det här skälet. Och regeringen försöker nu med mycket begränsad trovärdighet signalera skärpning kring vilka organisationer som får statsbidrag avsedda för folkbildningen. Och i sitt svar på min interpellation så lyfter jag Amanda Lind upp att Folkbildningsrådet i år har fattat beslut om att skärpa statsbidragsvillkoren och att Folkbildningsrådets kansli ska förstärkas med särskilt fokus på att utveckla kontroll och uppföljning. Och den typen av åtgärder. Och det är bra. Men det är ju inte säkert att det här kommer leda till någon reell förändring när det gäller samverkan och stödet till islamistkopplade organisationer. Fru talman, om regeringen menar allvar med att extremister inte ska få statsbidrag, då borde ju det rimligen följas av ett konsekvent och trovärdigt agerande. När allt fler kommuner drar in bidragen till Ibn Rushd och etablerade forskare larmar återkommande om studieförbundets islamism, vad gör myndigheter som regeringen ansvarar för då? Jo,
Som jag lyfter upp i interpellationen så fördjupar man ju i år istället samarbetet med Ibn Rushd genom Statens medieråd. En myndighet som Amanda Lind är ansvarig för. Och jag undrar därför, varför fördjupar Statens medieråd, en myndighet som Amanda Lind är ansvarig för, sitt samarbete med en islamistkopplad organisation istället för att stanna upp och kolla vad det man sysslar med egentligen? Tack för det. Då går ordet till kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Tack, fru talman. Nej, men för det första, jag har ju stått här i kammaren och debatterat med Jonas Andersson också tidigare i frågor som rör vikten av demokrativillkor för vårt civilsamhälle. Vikten av att vi har en god uppföljning av vart våra, de statliga bidragen och också alla offentliga medel går. Och jag vill också understryka det att arbetet med förstärkta, förtydligade demokrativillkor som vi jobbar med nu från regeringens sida är ett väldigt viktigt arbete. Och jag tar det på absolut största allvar. Och det är viktigt för att jag ju ser att ett levande civilsamhälle är en viktig ingrediens i vår demokrati. Det är också skälet till att vi har ett statligt stöd till civilsamhället och skälet till att många kommuner också stöttar civilsamhället. Och här tror jag att det finns ju en skiljelinje här mellan Sverigedemokraterna och regeringen och huvuddelen av partierna i den här kammaren. Sverigedemokraterna vill ju göra drakoniska nedskärningar på stödet till folkbildningen i sin budget. Och jag menar ju tvärtom att vi ska värna stödet till folkbildningen. Studieförbunden gör en viktig insats i att inkludera olika röster i vår demokrati. Men, vill jag säga, då är det ju extra viktigt att vi säkrar att stöden då inte går till extremistiska krafter. Att de som får stöd från stöd till, till exempel då till studieförbunden, att man har en verksamhet som uppfyller de demokratiska värderingarna vi har i samhället. Vi har inte haft tillräckligt tydliga, enhetliga demokrativillkor. Uppföljningen har med all säkerhet brustit. Jag är glad att vi har skjutit till nu pengar till MUCF för att de ska kunna stärka sitt arbete med bidragsgivningen. Att vi jobbar intensivt med demokrativillkoren nu. För mig är ju det här skäl att värna de statliga stöden, värna det rika civilsamhället och legitimiteten för de statliga stöden. För det ska ju aldrig råda några tvivel om att statliga stöden då ska gå till, att de inte ska kunna gå till antidemokratiska krafter, att man ska följa de mänskliga rättigheterna. Så granskning är bra och jag välkomnar debatten. Det hänger ju ihop med att vi ska kunna ha ett öppet demokratiskt samhälle, att också precis som Sverigedemokraterna gör då ifrågasätta saker. Men då får man ju vara beredd på mothugg också. Och jag tycker det är viktigt att peka på att Folkbildningsrådet är ju en sammanslutning som fördelar det statliga stödet till folkbildningen och har ett stort ansvar i uppföljning där. Man har ju granskat Ibn Rushd i det här fallet. Man har pekat på ett antal utvecklingsområden som detta studieförbund behöver jobba med. Och det vill säga att det tycker jag är bra. Det är ett ganska ungt studieförbund. Det behöver ta steg vidare. Även om inte jag är ansvarig för studieförbunden i regeringen så följer jag det här arbetet noga och tycker det är viktiga saker man har pekat på. Ett utvecklingsområden som jag verkligen hoppas och förutsätter att Ibn Rushd också tar på största allvar. Men jag vill ju inte som Sverigedemokraterna använda detta som ett skäl att dra undan benen för folkbildningen. För det behöver vi i vårt samhälle. Och vi behöver också inkludera det muslimska civilsamhället i det demokratiska samtalet och i folkbildningen. Och det förutsätter jag att Jonas Andersson också vill. Tack. Tack för det. Då går ordet till Jonas Andersson i Linköping, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman. Ja, vi kan ju konstatera att en myndighet som Amanda Lind ansvarar för, Statens medieråd, i år har inlett ett samarbete med det islamistkopplade studieförbundet Ibn Rushd, som jag precis sa i föregående replik. Och där gör man då inom ramen för ett nätverk som arbetar med medie- och informationskunnighet, MIK. Eftersom att Statens medieråd genomfört denna samverkan inom ramen för ett regeringsuppdrag som ska bidra till att genomföra regeringens demokratistrategi är det ju särskilt värt att uppmärksamma här i kammaren, tycker jag. Regeringens demokratistrategi, den ska alltså genomföras med hjälp av islamistkopplade organisationer. Det är ju galenskap, Amanda Lind. Och fru talman, 2018 så framkom att Ibn Rushd har inlett ett samarbete med mediehuset Al Jazeera som är baserat i Qatar. Bland annat erbjöds deltagare under den Ibn Rushd-stödda konferensen Muslimska familjedagarna ett slags journalistisk utbildning i samverkan med mediehuset.
Al Jazeera är i sin tur en plattform för det muslimska brödraskapets idéer och brödraskapets andlige ledare Yusuf al-Qaradawi personligen. Al-Qaradawi har haft ett eget programformat på Al Jazeeras arabiskspråkiga del, fullt med olika islamistiska utspel. Och det är väldigt anmärkningsvärt att regeringen genom statens medieråd alltså nu tar hjälp av de här islamisterna på sätt och vis för att genomföra sin demokratistrategi. Fru talman, jag och min partikollega Björn Söder, vi har i skriftliga frågor till Amanda Lind lyft upp statens medieråds samverkan med Ibn Rushd. Och det har lett till att statens medieråd i ett nyhetsbrev kring MIK har påstått att det är falskt att Ibn Rushd har kopplingar till muslimska brödraskapet. Detta trots att kopplingarna är väl dokumenterade och har påvisats om och om igen av etablerade forskare. Och än mer allvarligt med nyhetsbrevet är att myndigheten problematiserar och att det ställs kritiska skriftliga frågor i riksdagen om statens medieråd och Ibn Rushd från riksdagsledamöter som mig och Björn Söder. Så därför har jag då två frågor. Hur ser Amanda Lind på att regeringens demokratistrategi via statens medieråd genomförs med hjälp av en organisation som har klarlagda kopplingar till islamism? Det är den ena frågan. Och sen den andra. Ser Amanda Lind hur allvarligt det är att en statlig myndighet som hon ansvarar för problematiserar riksdagsledamöters fullgörande av sina demokratiska uppdrag? Tack. Tack för det. Då går ordet till kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Ja, tack fru talman. Som jag sa tidigare så välkomnar jag all typ av debatt. Och när man framför en åsikt så får man ju naturligtvis också vara beredd på mothugg. Och det gäller ju också diskussionen om Ibn Rushd verksamhet där ju olika röster har höjts i detta. Och där även Folkbildningsrådet ju har genomfört en granskning med ett antal utvecklingsområden som detta studieförbund ju behöver ta itu med. Men med det sagt så är det ju ett bidragsberättigat studieförbund. Och Statens medieråd är en myndighet som har att agera självständigt. Jag kommer inte här i talarstolen varken kommentera skrivningar i nyhetsbrev eller att man väljer att samarbeta inom ramen för medie- och informationskunnighetsarbetet med ett av de bidragsberättigade studieförbunden som finns i Sverige. Det står de som myndighet fritt att göra detta. Men återigen, jag vill peka på beslutet som regeringen gav i riktlinjer till Folkbildningsrådet för 2020. Att man ska lämna en redovisning, en fördjupad bedömning av det så kallade demokratisyftet. Att man också själv har tagit beslut på ett styrelsemöte för inte så länge sedan också att fortsätta granskningen och se över kriterierna för detta. Och det här är bra. Vi behöver säkra att det finns en trygghet i att de medel som staten delar ut går till aktörer som uppfyller de samhälleliga och demokratiska värderingarna. Men med det sagt så värnar jag ett levande, fritt och självständigt civilsamhälle också. Jag noterar att Jonas Andersson inte svarar på min fråga. Är det viktigt att inkludera det muslimska samhället och det muslimska civilsamhället i den demokratiska debatten, i studieförbundens verksamhet? Hur ser Jonas Andersson på det? Är inte det också en viktig komponent i det demokratiska samtalet och att stärka civilsamhället genom studieförbundens viktiga roll och att möta många olika människor i vårt land och stötta dem i demokratisk organisering och gemenskap? Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till just interpellanten Jonas Andersson i Linköping, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman. Det var faktiskt inte tydligt att Amanda Lind ställde en fråga om dig i förra repliken, så det är därför jag inte svarade om det. Men nu är ju problemet här att det är ju islamism som vi har att göra med här. Det är inte någon slags moderat version av islam, utan islamism. Den här regeringen är ju med att finansiera då en organisation som har väl belagda kopplingar till islamism och det islamistiska muslimska brödraskapet. Det är problemet. I en interpellationsdebatt i september mot Amanda Linds regeringskollega Anna Ekström, då frågade jag hur regeringen ser på det islamistiska muslimska brödraskapet, och svaret uteblev då. Jag fick ingen svar på min fråga. Frågan blev faktiskt helt ignorerad av regeringen. Och jag tycker inte att vi kan ha det så att regeringen duckar för sådana viktiga frågor när myndigheter som regeringen ansvarar för samarbetar med organisationer i Muslimska brödraskapets nätverk. Fru talman, jag vill ge regeringen ännu en chans att svara på den här frågan. Hur ser regeringen på det muslimska brödraskapet? Är det en rimlig samarbetspartner för svenska myndigheter? Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod.
Ja, tack. Då kan jag ju svara på den frågan att nej, jag ser inte det muslimska brödraskapet som en rimlig samarbetspart för svenska myndigheter. Och jag vill återupprepa det jag är tydlig med, att vi måste värna det statliga stödet till civilsamhället. Det ska enbart gå till de organisationer som uppfyller de demokratiska värderingar som finns i vårt samhälle. Vi jobbar nu för att ta fram enhetliga, skärpta demokrativillkor. Vi stärker möjligheten till kontroll, både via ökat stöd då till MUCF för att de ska kunna jobba med sin bidragsgivning. Folkbildningsrådet skärper upp sina rutiner. Jag tror det här är helt nödvändigt, men inte för att göra det som Sverigedemokraterna vill, dra undan benet för folkbildningen brett i Sverige. Nedvärdera värdet av att inkludera även det muslimska civilsamhället och muslimska organisationer i det här arbetet. Men med det sagt så är det oerhört viktigt att det inte går fel. Och det kommer jag att stå upp för 100% i den här kammaren även framåt. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 30 av Jonas Andersson i Linköping, Sverigedemokraterna, myndigheters samverkan med islamist.